Sluta larva dig! Stanna! Rickard, kom igen! Släpp mig! Ska vi ta över en bärs? Kom igen, jag bussar på en pilsner. Stick igen. Men vad har jag gjort? Va? Vad har jag gjort? Berätta! Du vet mycket väl vad du har gjort. Vet du inte det så är inte värd min tid. Men hjälp mig då! Hjälp mig att förstå! Du lovade. Lovade vad? Lovade vad, Rickard? Lovade vad? När? Jag vet. Förlåt mig. Jag ska fundera på saken. Det var 2 år sedan! Det spelar ingen roll! Men, du är med Frida nu. Fast det handlar om lojalitet, Emil. Lojalitet? Yeah. Som när du låg med Ava. Hur vet du det? Hon berättade för mig. När? Några månader sedan. Fast det var annorlunda. Det är lugnt, Rickard. Det är allt jag vill säga. Så det är bra med Johanna, eller? Vad frågar du mig för? Ah, kom in och så kan du fråga henne själv. Hur länge har ni dejtat egentligen? 3 månader. Och du överlever. Käften. Jag har ingen, she's a bitch. Vi får se hur det går.